Vad heter du? Monica. Ja. Och varför leder du idag? Ja, men det är ju måndag morgon. Eller hur? Ja, jag precis, älskar också ja, måndagar. Ha en fortsatt bra måndag nu. Vad heter du? Niklas. Niklas. Varför leder du idag? Kul. Eller hur? Enkel anledning, jag gillar det. Ha en bra dag, Niklas. Du sminkat träningsmutsigt. Jag ska hålla långt borta. Ja, men vad ska vi göra? Jag ska bara le. Alltså. Och du har så fint leende. Ja, men Kan jag Så varför leder du idag? Varför? Ja, varför leder du idag? Har det är för att, kolla, det är lite ljusare idag. Eller hur? Ja. Det gillar vi. Ja. Vad heter du? Nathalie, vad heter du? Alexander. Trevligt att träffa dig. Ja, bra. Detsamma, ja. Detsamma. Ja. Hej då. Such a great smile. Tja! Vad heter du? Ja, Slata. Nej, det är Abbe. Jamma. Varför är du så glad? I don't know. You don't know. Det bara är så. Det är den bästa anledningen. Livet leker. Ja, som det ska. Ursäkta. Ja. Tja. Det är så att jag samlar på leenden. Och undrar om du vill le med mig in i kameran. Ja, vad heter du? Didrik. Didrik. Tack för leendet, Didrik. Varsågod. Det tar en sekund. Okej. Okay. I've never had these many rejections before. I think it was like the fifth one in a row. Tonight people aren't feeling it. I am though. Vad heter du? Conny. Yes. Där kommer ledet. Varför leder du idag? För att du säger det till mig. Jag är glad. Oh yeah. You want to smile with me? Sure. Nice. What is it about? It's for my YouTube channel. Just like challenging myself, but also helping Stockholm smile more. Cool, I like this project. Nice. What's your name? Isabella. Isabella. And why are you smiling today? Because I'm so tired because I made many things yesterday and today. But it's like, how do you say? Sorry, I'm bad English right now. Like, it's great. I'm grateful for this. I'm pushing myself forward. You feel the progress. Yeah. I don't quite get it, but I love it. Because you're smiling and you seem happy, and that's all I need. Thank you. Well, thank you for the smile. Thank you. Have a lovely evening. You too. Bye. Bye bye. Oh, wait. I want the high five too. Oh, yeah. Nice. Bye. No. I zoomed in too much. Sorry. Oh. Again. Nice. Jag har nu ett morgon, jag måste fråga 100 främlingar om ett leende. Så jag undrar om du vill leva med mig. Vad härligt. Okej. Okay. Vad heter du? Erik. Erik. Ja. Och varför ler du idag? Det vi hänger av nu, bara för att jag frågar. men du har det lättillgängligt alltså? Ja, men det är bara för att jag frågar, annars hade du bara gått vidare. Ja, men är du glad att jag frågar dig då? Nej. Nej. Men det spelar ingen roll. Ja, vad skönt. Jag gillar din inställning. Okej. Okay. Ha en trevlig kväll. Thank you. Ja, vad heter du? Mona. Mona? Ja. Varför ler du idag? Vad sa du? Varför ler du idag? Varför ler jag idag? Därför att jag känner mig lycklig. Ja. Varför är du lycklig då? På grund av min hälsa. Ja. Får jag kram också? Ja. Tack så hemskt mycket. Hur var ditt namn? Alexander Nilsson. Ja, så bra. Du med. Hejdå. Jättefint leende har du. Oh, I needed that. What a lovely smile. What a lovely person. Hey Alexander, this is Jared from Indiana. Just wanted to help you out with your challenge. So here's another smile for you. Det är inte ut med morfar då.